Ja? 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 Ja, vill du akka en gång? Eller något? Eller ska vi gå hem nu? Jag fryser, Jonne. Hä? Jag fryser, Jonne. Ja. Mamma fryser. Ja. Det sting. Hä? Det sting. Sting. Vad betyder? Det är ont här. Ja. Ja, då tänker jag inte gå med då. Men vi ser imorgon. Visst imorgon det står igen kan du komma till dig för mamma går på jobb. Nej. Ja, det är långt att gå då. Nej. Det är långt att gå. Nej. Det är inte så. Det är länge så går bort den här pyramiden. Ja. Ja. Nå er det akkurat nå ikke solen. Hvis det er solen, det er kjempefint her, men det er ikke solen. Ja, men det er så gøy også. Ja. I morgen kan vi komme. Nei, det er ja, da skjønte jeg deg, hva? Gå opp, da. Nå, hin meg, ja, meg. มาเยอะมากเรียกว่าไม่เยอะเนื้อใหญ่เสียอยู่แต่เป็นหอกตกเป็นแห่ตัวเล็กเลยแม่ได้คัดเลยบินเลยวิคัดเนาะมันก็อับเนาะไม่ได้ฟรีสนะมันมาอบมาตัดเลยเป็นแค่สุ่มสุ่มสุ่มกูMed håret mitt foran inne. Ja. Bare ikke helt for kvitt, så er det svart. Ja. Den er nesten kvitt opp. Oi. Det er det. Har jeg kanskje snett øyne. Den for lang. Den for lang, kom. Kjem det en gang tang, det. Ja, gå, jeg venter her, så kommer du gå. Hæ? Jeg venter her, så går du opp på runden her. เนื้อน้ำมากแล้วดูเรนน่ะเนี่ยเข้ามาที่เมกาลิกาเวลมาสู้สัมบูเย็นยันยามาพร้อมนะข้าทรีงอ่ะตัดเตาเทสไปจ้ะเมนซอนฮะThank you.
Kommer du? Ja. Ja.